Hej välkommen tillbaka det här är Nick Agrem igen. Jag ska gå igenom mer om förenkling. Eh, vi har gått igenom förenkling innan så vi har eh, haft eh, ganska många eh, olika situationer som vi kan använda förenkling. Men det finns eh, kanske några till som vi kan titta på det. Till exempel eh, vi kanske kan Eh, titta på kvadreringsregel omvänt då, så har vi A plus B upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 är 2aB och därmed b upphöjt till 2. Och sen av subtra med B upphöjt till 2 är ju A upphöjt till 2 minus 2aB plus b upphöjt till 2. Och sen det är ju Konjugatregel omvänt a minus b och sen a plus b. Så har vi a upphöjt till 2 minus b upphöjt till 2. De här kanske kommer vi kunna använda. Eller gemensam faktor också. Jag behöver inte skriva här därför att du vet redan hur det ser ut. Okay. Ja Okej, okay. jag skriver här nere. Har vi x upphöjt till 2 så tar jag med 8x och därmed 16. Men den här 16, samma sak som 4 upphöjt till 2. Så om jag kunde hitta en negativ 2 multiplicerad med min a, därför jag har a, b där. Så har jag a är ju x b är ju 4. Så om den här och den där är lika, det betyder att jag har nästan, nej äh, inte nästan, jag har kvadreringsregel den Så har jag x Subträ med 4, och upphöj till 2, men jag skriver båda just nu. Behöver inte upphöj till 2 och sen X subträ med 4. Så den som är lika trycker vi, De blir 1 då. Så är vi X subträ med 4. Ska titta den här då. Ungefär samma som vi har gjort innan men ja, vi skriver här nere. Det är ju 4 X upphöjt till 2, så tar 12x med 9. 4x upphöjt till 2 är samma sak som 2x, parentes upphöjt till 2 och sen 3 upphöjt till 2 för 9. Om vi kan hitta minus 2 multiplicera med 2x Multiplicerar med 3 som är adderade då. Den här är lika med den där. Så har vi också en eh, kvadreringsregel den. Så har vi 2x subtriarm 3 i kvadrat men jag skriver båda istället i faktorer. Så. Och den här 4x upphöjt till 2 med 9 är 2x upphöjt uh, upp till 2 med 3 upphöjt till 2. Alltså differensen av två kvadrater eh, Om du tittar här så är det differenser av två kvadrater då har du konjugatregeln om den. Då har du 2x 3 och sen 2x adderar med 3. Så den här blir 1. Svaret blir 2x 3 genom 2x adderar med 3. Vi tittar på den här nu då. Jag skriver här kanske allting här. Så har vi X upphöjt till 2, med 10 upphöjt till 2 genom tio minus x. Då har vi eh, skillnaden av två kvadrater så har vi konjugatregel omvänt minus 10 och sen x minus är plus 10 tio. genom 10 tio, med x. Den som är intressant nu är att vi, har, vi kan inte eh, kryssa någonting nu, men det är nästan likadana ut. Problemet bara är att vi har 10 minus x där nere. Om vi kan göra det, att vi kan byta platsen på dem, så alltså 10 minus x kan vi byta platsen genom att minus x plus 10. Och sen tar vi ut negativ där. Så att det blir x minus 10 istället. Alltså om jag skulle multiplicera den med den så får jag den. Sen multiplicerar jag den med den, alltså två negativa så får jag positiv 10. Då funkar det. Det är den som vi kommer att använda här. X sub 3 här med 10 och sen X addera med 10 och sen vi har negativ. X sub subtraher med 10 i parentes. Nu kan vi stryka. Men svaret blir Vi har negativ, X addera med 10 eller vi har negativ x så det här med 10. Okay. Vi tar likadant här som du ser här, vi har likadant. Eh, kanske, vi får, vi får se. Vi tittar om det är likadant. Vi använder först här uppe så har vi eh, ah, Vi tar Det här är ju Uh, om vi lägger upphöjt till 2 där så det här är ju konjugatregel omvänt så har vi A minus 1 sen A plus 1. Och den här gör jag här nere så har vi A minus A upphöjt till 2 lika med gemensam eh, faktor är ju A så har vi A Nej, 1 menade jag. Ett, så tar här med A Alltså här är det a gånger a, det här är ju a multiplicerat med 1. Så. så att Det är nästan samma igen som den här a minus 1 då men vi har 1 minus a. Så vi gör exakt samma som vi har gjort innan så har vi negativ a istället. Inte positiv a så får vi först först vi har Eh, a minus 1. alltså vi byter platsen. Så om jag skulle multiplicera den med den så får jag den. Alltså negativ a upp till 2 och sen multiplicerar jag den med den så får du positiv a. Så det här är korrekt. Så jag skriver jag här nu negativ a och sen a minus 1. Så har jag, vi, kan vi strika där nu, de som är lika. Så har vi A plus 1 genom negativ A. Eh, många matematiker tycker inte om att ha negativt där nere. Så det finns två sätt du kan skriva den här antingen först du kan göra såhär negativt A plus 1 genom A eller negativ A plus är minus 1 genom A. Du får välja, båda är Men undvik gärna att ha negativt där nere. De, vill, de gillar inte det. Okej, okay, den här nu då. Jag skulle kunna skriva här nere. Så vi har 3a2 här med 12. Då har vi gemensam faktor är ju 3 därför att det är 3a2 och den här är 3 multiplicerat med 4. Så vi har 3 som är gemensam faktor och sen har a2 till 2, så här med 4. Det ser redan att den här 4 är ju 2 på till 2. Så det här är konjugatregeln omvänd. Så vi har 3. Det är a plus 2. a minus 2. Så vi har, den här nu där uppe är, eller täljaren är a plus 2. Alltså 3 multiplicerar med a plus 2 i parentes. Multiplicerar med a minus 2 i parentes. Genom. Jag skriver här nere så har jag x. 6A upphöjt till 2 så tar jag med 24A och därmed 24. Om vi tittar att vi har 6 multiplicerat med A upphöjt till 2 minus 6 multiplicerat med 4A plus 6 multiplicerat med 4 så har jag 6 överallt så jag har 6 som gemensam faktor. Så har jag A upphöjt till 2 så tar jag 4A och därmed 4A. Men den här fyra här är ju samma sak som 2.2 och sen a upphöjt till 2. Så. om Jag, kan, jag skriver här nere här. Så 2 upphöjt och den här är ju a upphöjt till 2. Om jag kan hitta minus 2 A multiplicerat med 2 om den här är lika som den där då är det här om den en har jag. 6 och sen har vi a minus 2 och sen a minus 2 därför det är minus emellan. Okay. Så den här blir 1 och sen har vi här också, där en halv. Så Svaret här nu är a plus 2 och sen vi har 2a minus 4. Alltså den multiplicerar med a och sen 2 multiplicerar med negativ 2. 4 or minus 4. Okay? Dagan sa nga. ito kan tadalong, may naredo, so ito tita po, say 33 till 35, o pifter na 11.28 till 11.36. O kwisis till yet nesta yan ang Hard as a